här vid min dörr och som ni ser så har jag min gullplutt här och ni kan inte liksom inte se hans huvud för han vill inte visa sitt huvud för er. Men i den här videon så tänkte jag göra något nytt. Jag tänkte göra en outfit of the week video för jag hade gjort en sån förut. Och jag tror det skulle vara roligt för er att veta vad jag har på mig under en vecka. Och jag kommer försöka göra det här varenda månad. Alltså jag är för september, för oktober, för november och så vidare. Men innan jag börjar så vill jag bara berätta en sak. Och det är att jag kommer bara visa det kläder som jag har på mig måndag till lördag. Och inte söndag, för i söndag så var jag bara hemma och bara chillade och hade bara mjukisbyxor och tröja på mig. Så det är liksom ingen big deal. Men på måndag till lördag så var jag uppklädd eller vad man ska säga. Och det är det jag tänker visa i den här videon. Men sen så kanske jag kommer visa vad jag har på en söndag också. I my other outfit of the week videos. Men jag tycker vi kan börja nu så. If you want it, take it. I should have said it before. Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore. Baby, when they look up at the sky, we'll be shooting stars just passing by. You'll be coming home with me tonight. We'll be burning up like neon lights. Be still, my heart.
freaking out, it's freaking out right now. Shining like stars, 'cause we're beautiful right now. You're all Nu blir det så här bright, Sara. Men anledningen till varför jag filmar så här är för att jag glömde bort att säga hej då i den här videon när jag filmade den. Så då säger jag det nu. Hej då, gillar gärna videon, där har vi tummen, så ses vi nästa. Hej då.